Kim Cesarian med I Love This Life i morgonpasset i P3. Har du någonting på gång här? Jag har något litet på gång. Jag anade mig att det fanns något intressant på din dator. Ja, det finns något intressant på min dator. Finns det? Det är helt sjukt att det här är sant. Men det var en gång. Bra start. Okej. Okay. En tjej som var ute och körde bil. Ja. I USA. Of course. I Tennessee. Såklart det var Tennessee. Ja. Hon är ute och kör där och så polisen bara, nej men gud vad hon kör för fort. Det här får vi stoppa liksom. Stoppar. Kollar och då har hon ett ogiltigt körkort. Så att de säger att du får följa med till polisstationen. Och på polisstationen så gör de en oväntad upptäckt. Och det visar sig att den 19-åriga tjejen har en laddad revolver i sin vagina. Varför då? Ja, så många frågor. Hon har alltså i panik när hon ser att shit, polisen kommer liksom pull me over, tryckt upp den här då. Det är ju för sig imponerande. Okej, i high speed. Och varför den är laddad vet man inte. Hon kanske har gjort avvägning att så här, okej, jag går in i mycket liksom. Nu laddar vi vapnet och sen bara, nej men panik. Vad dumt, jag skiter i det. Så. Ja, jag gömmer okay. Det. Ja. På det stället som de aldrig kommer titta på. Ja, men för varför skulle de kolla om de bara ska kolla körkortet? Man tänker nog att det är absolut ett ställe som de kommer undan. Men de upptäcker det. Ja, men för att de kör ju body search innan man väl tar sig. Har de inte, alltså är det bara, i alla såna här filmer, i amerikanska filmer när de haffar folk och tar in dem, då är det här, vet, please, så får man ta av sig alla kläderna och sen spread your legs apart, lift your nutsack, cough twice. Och sen har de pillar dem i alla öppningar. Men det här gör man ju inte för att man blir pulled over. När hon väl blir intagen till häktet. Ja, men det är det det händer. Det är ja, det som händer. Och det är där de gör de här. Då går de, då är det här standard. Ja. De kanske inte gör lift the nutsack utan då liksom, nej, just pull your legs och så bara blunk. Nej men gud, vilken överraskning. Vad gjorde den där? We just spread your legs and cough. I really don't want, I can't cough. Men det visade sig då att, för jag tror inte, det är ju inte olagligt generellt att ha vapen i Tennessee. Men det här var alltså ett stöldgods. Oh, det så det visade sig vara från en bilstöld. Så att hon har väl liksom, fan, hon hade så många fel. Ja, så tråkigt. Men så nära hon var på att komma undan någonstans. Ja, verkligen. Så mycket men som liksom, hade kunnat gå rätt. I den här paniken, alltså jag vet inte, liksom, absolut att jag kanske i high speed har liksom max fått upp en tampong en gång. Men alltså, det här är liksom ett vapen. Det är imponerande. Det är imponerande faktiskt. Vad är det för typ av revolver? Inte för ja, de har en bild här på var dem. De det? Är liksom, det är ett ganska... Ja, men det är inte så här Dirty Harry. Nej, okej. Okay. Ändå skönt att höra det, tycker jag. För att man får så mycket bilder. Excuse me, ma'am. High speed och det här. Klunk. Ja, excuse me, ma'am. Is that a fucking shotgun? Well, yes it is. I don't know how it got there. I'm sorry, just want to apologize. Hon är fortfarande tonåring, 19 år. Liksom. Oj. Så man känner ju att hon kommer säkert hamna på god väg, alltså i rimlig tid sen. Men alltså ändå att ha det här bakom sig är jäkligt tråkigt. Ja, en gång var mamma kriminell. Ja, vad skämmigt på många nivåer alltså. Ja, och det blir en världsnyhet. Och faktiskt också lite imponerande att man ändå hinner och har den tanken och framför. Hon måste inte stoppa, hon liksom bara spread your legs och det var så klonk. Alltså, det här kommer inte jag komma undan med. Nej, hela nej, världen kommer få reda på detta. Jag kommer sitta i ett radioprogram i Stockholm, Sweden. Men det här blir väl början på en typ så dokusåpa. Kan jag tänka mig. Hon sitter där hos Dr. Drew och bara, I had a lot of problems with certain things up my body. Det kan det bli. Ja. Absolut, om hon är öppen för det så kommer hon kunna bli en kändis. Är du öppen för high speed chase och pistol i vagina så tror jag man men också att den var laddad. Ja, oh, gud. Fan vad vågat. You're bad, alltså. You're bad girl. Ja, men det är verkligen en bad girl sitter på helt annan nivå. Hon kanske hade den laddad ifall hon i panik behövde rycka ut den och skjuta någon liksom. Gud, nu blir det ju verkligen så här Kill Bill-scener. You have any weapons on you? No. Eller hon kanske hade riktat munstycket ut som bara, do you wanna please me? Och bara, och så trycker hon bara, hon spänner lite. Världens mest avancerade mord. Herregud. Copyright nu. Ja, precis.
live that fantasy. Lord med Royals i morgonpasset i P3. Efter klockan 9 ska vi få besök även den här morgonen. Och idag ska vi prata om Mesopotamien. Civilisationens vagga. Älskar historia. Det är mina förfäder mer än det är era förfäder. Fast det är allas förfäder. Egentligen. Ja, men du tar lite mer cred för det här. Senast aktuella förfäder, om vi säger så. Ja, så kan man säga, absolut. Mm. Det är Jakob Andersson som kommer hit och kommer att lära oss allt om detta. Cool. Så det tycker jag man kan hänga med på. Det är efter 9 då. Så får lite mer folkbildning. Ja, det har ju blivit en jättestor skandal i Hollywoodfruarna. Jag har inte läst hela artikeln, om jag ska vara helt ärlig. Jag läste typ halva. Men det visar sig att Puma Swede, Sveriges allra största utlandsporrstjärna, ska nu bli en Hollywoodfru. Ja, i tv-programmet eller? Ja, och det verkar som att, alltså, jag läser på Aftonbladet där de skriver: Gunilla Perssons mardröm har gått i uppfyllelse. Porrstjärnan Puma Swede medverkar i kommande säsong av Svenska Hollywoodfruar. Att ens tänka att hon ska vara med är fruktansvärt, har Gunilla Persson sagt tidigare till Nöjesbladet. Vem är Gunilla Persson? Hon är en av Hollywoodfruarna. Ja. Som, vad heter hon, Kristin Meltzer? Ja, precis, brukar göra väldigt mycket i Partaj. Mm. Hon är ju, om jag ska säga det diplomatiskt, väldigt speciell. Exakt, in a bad way, om jag ska vara tydlig. Ja, faktiskt. Jag håller med dig, du sa. Ja. Om du är det är intressant att hon är så här, det här är min värsta mardröm. Ja, men alltså å andra sidan så tycker jag ju på rak arm direkt när det blir så här. För 2 år sedan öppnade porrstjärnan Puma Swede dörren på glänt för att medverka i TV3 Svenska Hollywoodfruar. Då sparkade Gunilla Persson igen den med full kraft och var tydlig med att hon inte vill ha Puma Swede i programmet. Att ens tänka att hon ska vara med i Svenska Hollywoodfruar är fruktansvärt. Jag tycker inte hon ska vara med. Hon står för något som vi absolut inte har något med att göra. Vi är respektabla kvinnor, sa Gunilla Persson. Really? Vänta här nu. Det där är ju verkligen en sanning med modifikation. Word. Skulle jag sticka in. Exakt, och det är redan där jag känner när hon är såhär, absolut inte, det kommer bli så mycket konflikt. Och ser man en tv-producent som bara, hur mycket konflikt tror du att det blir? Hur mycket, hur mycket hatar du henne? Alltså, nej, jag kan inte ens titta i ögonen. Man bara, är det sant? Är det sant? Åh, gud, hurra, 2 säsonger till. Så nu är det klart så fan hon ska vara med. Men heter hon det? Puma Swede? Det är väl hennes artistnamn? Ja, det fattar jag väl också att hon inte, att föräldrarna inte bara, nej, vilken söt flicka. Det blir Puma. Puma Swede. Swede tar vi. Men vad spännande att hon är på. Ja. Ja. Alltså, nej, men på riktigt tänker jag att det är lite intressant att få följa en på någon som jobbar med porr. Det är så konstigt, konstigt jobb. Men det här programmet som jag måste erkänna att jag inte har sett på jättelänge, de svenska Hollywoodfruarna, för att man får knottror av oro. Men det är väl, är inte det mer att de så här ses i något vardagsrum och bråkar lite, jo, än att man får följa deras liv, eller? Jag vet inte. Jag uppfattar det som att det som är intressant är ju bråken. Alltså om det, ja, någon, att det är mer att de är så här, de tussar ihop dem på någon plan. Kan ni åka och shoppa? Och så ta 4 pers som inte gillar varandra. Ja, lite. Tänk så. Tänk morgonpassets koncept, fast omvänt. Ja. Att det är så här, ta 3 pers i ett rum, de ska inte gilla varandra, ha gemensamt. Nej. Nu ska ni hänga. Det ska vara mycket blonda hår och märkesväskor och sen börja! Ja. Alla så. Är blonda! Ja. Det är också lite konstigt. Men de kanske inte är det ursprunget, men att de färgade för att kunna passa in. Ja. I den svenska självbilden från 1965. Ja, precis. Men alltså, jag tycker det sjukaste i det här är ju faktiskt att man kan vara så anti en människa. Ja, särskilt när man själv är någon som hela svenska folket är såhär. Nej, jag vet inte. Jag har en sån. En sån människa? Jag kommer inte säga vem det är, men det är min enda sån, verkligen. Som du inte tål? Som jag bara inte tål, alltså. Ja, 2 såna. Tål inte se, tål inte. Och på riktigt är mitt enda sånt veto jag sätter in när det är liksom. Jag kan verkligen vara med, jag kan till och med äta paprika live liksom. Så här. Men jag jobbar inte med den personen. Gud vad spännande. Inte. Det här är ju så. Jag kommer säga det till dig sen. Oerhört. Jag kan inte. Jag är så vilt så trycka på knappen nu för att jag vill höra. Och nästa vecka kommer vi bjuda in den personen som gäst. Om man ska följa Svenska Hollywoodfruar. Ja, då vet jag. Om Nour inte är här så är det den.
Colleagues med Tears i morgonpasset i P3. Vi, ja, man kan säga att det som hänger kvar hela morgonen här är den här kvinnan som blev stoppad av polisen i USA. Hon dyker upp i vårt samtal hela tiden. Och jag kan tänka mig att många kommer att ha med sig det idag. Jag tror också många som kollar, eller det är ju ingen som kollar, men de som kollar undrar varför vi hoppar runt. Ja, ja men det är, då agerar scener ut som troligtvis utspelade sig på häktet. Ja. I alla fall i våra huvuden så har det liksom det här hänt. Det kan ni ju gå in på SVT Play. Shit, tänk om hon var en assassin på väg till ett mord. Ja, så det är mycket som går in, men varför skulle man... Men jag tänker att hon måste vara på väg, fast det är ändå konstigt att man laddar den, att den är laddad. Jo, liksom... Nej, inte om ja, det... Fast då som... är det ju liksom, hon är on the job. Det är bråttom. Ja. Hon är försenad till ett mord. Ja, precis. Hon har fått ett klockslag och en plats. Hon bara, helvetes! Mm. Gasen i botten. Mm. Gotta kill them at 12:05 to send a message to our rivals. Ja. Okej. Ogiltigt körkort. Ja, för hon jobbar liksom undercover. Ja, hon är 19 bast. Hon är precis... Det är kanske hennes, du vet, så här, lönnmördarcoach som skickar ut henne på så här, Kajsa, so this is what you need to do. I want a really weird murder, you hear? Real weird. Oh. And don't get caught. Whatever you do, don't get caught. Jag känner att min fantasi skenar åt alla möjliga håll i det här. Det är som Leon, fast fel. Ja. Nej, just det. Nej, den delen inte. Nu blev det jättefel. Vänta. Fel. Jag hade tänkt att ta upp en annan artikel här om två 23-åringar från Oskarshamn som också har varit lite pinsamma i en bil. Men... vi kanske bara ska suga på den här. Ja, det tycker jag. Det tycker jag att vi kan göra. Det där var en jättebra tease. Till senare. Bra. Ja, men vi fortsätter på ungdomsspåret. Mm. Ungdomar som gör bort sig i bil. Men det blir sen, det blir ju sen långare. Det blir sen.
Klockan är 9 här i Ekot. Under det senaste dygnet har ryskt stridsflyg flera gånger kränkt Ukrainas luftrum. Samtidigt har EU-kommissionen och G7-länderna beslutat att införa nya och utvidgade sanktioner mot Ryssland. Något som kommer att verkställas inom bara några dygn om inte Ryssland backar. Och den svenska major och de sex utländska OSSE-observatörer som greps av separatister igår i östra Ukraina är fortfarande inte släppta. Separatisterna säger nu på morgonen att de genomför säkerhetskontroller av dem och rysk TV avslöjar idag deras identiteter. I ryska nät-tv-kanalen Life News sägs de åtta militära observatörerna från OSSE, Organisationen för säkerhet och samarbete i Europa, vara från NATO-länder samtidigt som deras ID-kort med foton visas i bild. Där finns namn på en dansk officer, en tysk och en polsk och så den svenska flaggan jämte olika militära utmärkelser som påstås komma från de åtta. Men den svenska officerens namn avslöjas inte. De sägs ha gripits av förespråkarna för federalism, som det heter i Ukraina. Ledaren för dessa förespråkare i Slaviansk, den proryske borgmästaren, har under morgonen sagt att de åtta nu genomgår en säkerhetskontroll eftersom det finns misstankar mot dem. Misstankarna har sedan de åtta fördes bort från sin buss tillsammans med fem ukrainska tjänstemän från försvarsdepartementet och deras chaufför igår handlat om allt från att de hyser spioner till har olaglig ammunition. Life News är en tv-kanal som anses stå nära både Kreml och den ryska säkerhetstjänsten. I Slaviansk greps dessutom ytterligare en ukrainsk journalist från Viv igår. Maria Persson Lövgren, Moskva. I Afghanistan är antalet bekräftade döda efter översvämningarna nu uppe i minst 100 stycken. Och afghanska myndigheter befarar att dödssiffran kommer att stiga under dagen när de når de mest avlägsna byarna. Över 5 000 människor har förlorat sina hem i översvämningarna. Värst drabbade är de norra och västra provinserna. Så Sverige, där mer än var tredje bilförare struntar i hastighetsgränserna och kör för fort. Det visar en ny studie från Statens väg- och transportforskningsinstitut. Sämst hålls hastigheterna på 40-vägar, där kör nästan hälften för fort. Så vädret, det blir soligt i nästan hela landet idag. Över Norrbottens län blir det dock lite mer moln och i norra Lapplandsfjällen regn eller blötsnö. Temperaturer omkring 15 grader men i Götaland upp mot 20 grader. I Lapplandsfjällen lite kallare mellan 0 och 5 grader. Det var Ekot med Tove Sernroth. Morgonpasset i P3. Älskar ny musik.